Ni har en podd ihop, ni två. Hur länge har ni haft den? Jag sa förut att det var i 3 år, men det var tydligen 4,5. Det är som vanligt. Hur är det att jobba med Glenn? Han har inte alltid helt bra pejling. Nej, och på dessa 4,5 åren så har vi fått lite mer gråa hår, kan man säga. Ja. Ja, det är mer skägget här då. Nej, men det är härligt, är det. Kontrasternas man, kan man säga. Han kan skicka ett sms med en fråga och så svarar jag på den. Så ställer jag en motfråga, ringer honom, ställer mer motfrågor. Så försvinner han bara i 2 dagar. Och sen hör han av sig igen då. Tjena, hur är det?